Hej, jag är äntligen på väg hem. Jag har badat idag, det var inte roligt. Två gånger. Jag är äntligen på väg hem. Jävlar vad skönt. Nu är ni kanske lite nära, men riktigt nice alltså, det var inte så jätte... Det var roligt där vi var, men man blev bara trött av det. Det gick inte ens att sova. Det var liksom... Det var alltså... Hela tiden var det hög jävla musik, fest och... Jag orkade inte med det, så det kändes bara skönt att komma hem. Till Älvsbyn. Nu klipper jag tills jag kommer hem, för jag är så himla rolig. Nej, det är inte. Men jag klipper tills jag kommer lite närmare. Jag ska fråga mamma hur länge det är kvar och så. Kom jag tillbaka. Paus. Jag fick veta nu att det är 1,5 timme kvar innan jag är hemma. Och det känns ju lite jobbigt faktiskt. För jag orkar inte sitta i bältet fastspänd. Titta ut. Titta in. Ja. Det känns inte bra. Jag orkar inte. Jag tänker bara på TV. Så roligt att bara klicka in på det. Spela det för det och jag saknar Minecraft såklart. Nu vet jag inte riktigt var vi är, men vi är väl någonstans. Det är så soligt och det är så varmt. Jag håller på att dö. Alltså jag svettas inte, men det är, alltså jag är jättevarm. Jag vill bada nu. Alltså den där lampan, den stör mig. Så. Men alltså klicka in på TV:n och bara spela. Gud vad roligt. Den där saken irriterar mig. Hej, hej. Gör den där lampan också i för sig säkert. Nu ser det ut så här. Jag vill jobba igen. Inget mer roligt. Det är bara en väg och bilar. En väg och bilar. Usch. Men jag tar en paus tills jag kommer hem. Eller så stänger jag nu. Jo, jag tror jag stänger av. Så ni, om ni gillar videon, och förlåt att det blev jättedålig kvalitet på den här videon och allt blev bara uselt. Men ifall ni gillar den, som inte många kommer göra, för det gör nog inte många. Men ifall ni gillar den så får ni jättegärna komma upp den och lämna en kommentar. Så ses vi i en ny video som kommer antingen idag eller imorgon. I och för sig idag, den här dagen, så blir det väl mest att sätta ut videoklippen på YouTube. För jag kan inte lägga ut dem den dagen.